Du fyller 70 i år och det vill vi såklart fira. Så bakom det här så ska vi se om du kan... Det är en liten krans där. Från någon du jag tror du känner. Har du börjat fira än? Nej, för fan, det är långt kvar. Det är långt kvar. Ingen smörgåstårta i morse? Nej, okej. Okay. Ska vi inte dra ett trefaldigt skånskt leve för Lasse Holm? Han lever. Hipp, hipp! Hurra! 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 Nej. Tre, sa jag. Återigen, stort, stort grattis. Kiki, ska vi köra en liten allsång i Lasses ära? Ja, vilken ska vi ta? Den bästaste. Den bästaste, vilken är det? Vibrationer, tror jag. Vad sa du? Det ger bra vibrationer, säger Lasse. Ja, det är ju det, på sidan 13. Svårt att se.